Digital kompetens. Tema Säkerhet och integritet. Id-stöld. Syftet. Syftet med lektionen är att öka din medvetenhet och kunskapen om detta allt vanligare brott. Id-stöld, eller identitetsstöld, är när någon använder en annan persons personliga information såsom namn, adress, födelsedatum eller bankuppgifter för att begå bedrägeri eller andra brott. Detta är ett allvarligt problem som kan drabba vem som helst, oavsett ålder, kön eller bakgrund. Genom att lära sig om id och hur man kan skydda sig mot det kan man minimera risken att bli offer för detta brott. Det är viktigt att förstå att id-stöld inte bara handlar om ekonomiskt bedrägeri, utan det kan också leda till att ens identitet blir stulen och missbrukad på olika sätt. I takt med att vi använder internet till allt fler saker utvecklar även bedragarna sina metoder. Ett exempel på bedrägeri över nätet är id-stöld. Det vill säga, att någon stjäl dina person eller kortuppgifter och använder dem för egen vinning. Men det finns några enkla knep som kan hjälpa till att skydda dig mot just det. Exempel på bedrägerier. Ett av de vanligaste bedrägerierna är att någon stjäl din identitet. Det kallas för identitetsstöld. För att det ska vara möjligt måste bedragaren få tillgång till dina uppgifter. Vad behöver du skydda? Personuppgifter. Med tillgång till ditt personnummer i kombination med andra uppgifter om dig kan någon annan teckna abonnemang eller handla på faktura i ditt namn. Konto eller kortuppgifter Med tillgång till dina konto eller kortuppgifter kan någon annan beställa varor och tjänster med dina pengar eller på din kredit. Exempel på metoder Det finns flera sätt som bedragare använder sig av för att få tag på dina person och kortuppgifter. Nedan följer några exempel på hur du kan gå till och hur du kan skydda dig. Vad av följande har du varit med om? Någon kontaktar dig via e-post och ber dig skicka uppgifter. Ja. Nej. Någon ringer dig via telefon och ber dig ange uppgifter. Någon försöker komma åt din post. En oseriös webbplats vill att du skriver in dina uppgifter. Viktiga ord Id-stöld är ett allvarligt brott som påverkar många människor världen över. Det innebär att någon skäl en persons personliga identifieringsinformation, såsom namn, adress, födelsedatum och eller socialförsäkringsnummer för att sedan använda denna information för att begå bedrägerier och andra olagliga handlingar i personens namn. Det finns många olika ord och termer som är förknippade med id-stöld och dess konsekvenser. Här är tio ord och deras betydelser som kan hjälpa dig att förstå denna typ av brott bättre. Identitetsstöld en form av bedrägeri där någon använder en annan persons personliga information utan tillstånd för att begå brott eller för att få personliga förmåner. Bedrägeri, en medveten handling av vilseledande eller luras någon för personlig vinning. Socialförsäkringsnummer, ett unikt identifieringsnummer som används för att spåra en persons skatte och socialförsäkringsbidrag. Födelsedatum, den dag då en person föddes och används ofta som en del av personlig identifieringsinformation. Personlig information. Information som identifierar en specifik person, såsom namn, adress, telefonnummer och födelsedatum. Kreditkortsbrott. När någon använder ett stulet kreditkort för att göra köp eller för att ta ut pengar utan ägarens tillstånd. Identitetskontroll. En process som används för att verifiera en persons identitet, ofta med hjälp av personliga identifieringsinformation. Kreditupplysning, en rapport som visar en persons kreditvärdighet och används av långivare för att bedöma risken för att låna ut pengar till personen. Identitetsstödsförsäkring, en typ av försäkring som skyddar en person mot förluster som uppstår på grund av id-stöld. Åtgärder som en person kan vidta för att skydda sig mot id-stöld, såsom att hålla personliga dokument säkra och övervaka kreditrapporter regelbundet. Det är viktigt att vara medveten om risken för id-stöld och att vidta åtgärder för att skydda sig själv. Genom att lära sig mer om denna typ av brott och dess konsekvenser kan vi alla hjälpa till att minska dess förekomst och skydda vår personliga information. Frågor för reflektion vad är id-stöld och vad innebär det? Vilka personuppgifter kan bli stulna vid id-stöld? Vilka konsekvenser kan id-stöld ha för den drabbade personen? Hur kan man skydda sig mot id-stöld? Vilka åtgärder bör man vidta om man misstänker att man blivit utsatt för id -stöld? Kan man få ersättning eller hjälp från myndigheter om man blivit utsatt för id -stöld? Vad kan man göra för att minska risken för id-stöld i framtiden? Bra jobbat! Du har nu tagit samtliga steg i den här tema. Vi hoppas att du känner att din digitala kunskap blivit starkare och att du får användning av kunskaperna. Tack för att du har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!